Det där blir riktigt gött i magen alltså. Din bröstmuskel. Åh jävlar. Knäna. Hur går det Anton? Du vet den här filmen Stalker av Andrei Tarkovsky. Där måste man också gå en viss väg. Annars så kommer man liksom inte rätt. Det är precis samma här. Kom igen. Ja, exakt. Kom igen. Kom igen då. Håll dig lugn bara. Jag står så var igen. Hello guys. What's up guys? Men förstår du vad jag menar när jag säger att om man inte gör hoppen så kommer man liksom inte fram till samma plats. Man är liksom rent geografiskt på samma plats. Men man är ändå inte på samma plats som om man gjorde hoppen. Man är en man med lite sämre knän efter man har gjort det. Kom igen, stanna kvar i det. Yes! Kom igen nu. Tro på det här. Kom igen. Kom igen. Yes, sitt på den. Jag krampar i min t-shirt. Det kommer först under bröstmuskeln som en tris. Ja, men det är därför jag har extrem vätskebrist.